Det har varit mycket, men idag kändes det som att alla var liksom ganska överens om vart vi ska någonstans. Så att det kändes skönt inför premiären. När är den? Den är på lördag. Är den på lördag? Vad är det för dag idag då? Det är bara onsdag. Onsdag. Ja. Nu är det fredag och genomdrag och klockan är 10:37. Det är mycket kvar, men om det kommer gå så blir det fantastiskt. Vi hoppas att ingen dör på vägen. Det kändes jättebra alltså. Verkligen.